from the town where they all, and Tom was looking from the town that was on the wall, before the wall. Han hade varit irriterad och sagt åt den här barndomaren att han ville bestraffa en mulla som hade sagt att det inte är nödvändigt att det är varje fred. He told the Taliban judge, please find this mulla for me. I want to beat him up.